Välkommen till Agenda. Är risken över för ett ekonomiskt sammanbrott i Europa? Jag intervjuar näringslivets tyngsta makthavare Jakob Wallenberg. Pensionerna halkar efter allt mer. Nu kräver pensionärsförbunden att hela systemet rivs upp. Och Kinas ekonomiska uppgång leder till dramatiskt ökad tjuvjakt på elefanter och noshörning i Afrika. It is very difficult to catch them because they know we're here. So they plan in advance and most of them are ex-military guys. They know a lot about the bush. Mer om det här alldeles strax då filmaren Mattias Klum kommer hit för att prata om den dramatiska tjuvjakten. Men först ska vi prata om världsekonomin och hur det ekonomiska läget påverkar oss i Sverige. I veckan samlades världens ekonomiska och politiska elit i den schweiziska skidorten Davos. En av de stora frågorna var om den ekonomiska krisen i Europa är över. Det är cocktailparty i Davos och även om det inte är klackarna i taket så är det i alla fall bättre stämning än förra året. It feels much more hopeful. I mean, it was just a year ago. We were talking about country defaults and company defaults. Under hösten har finansmarknaderna stabiliserat sig och lånekostnaderna sjunkit för de skuldtyngda länderna. Men det är fortsatt osäkra tider med hög arbetslöshet och svåra politiska beslut som väntar. Men trots ovissheten så är det ändå många som tycker sig se ljuset i tunneln. I believe that if we continue to act and if we can embrace those expectations, principles and value and keep the momentum in the short term, we will get beyond the crisis. More than that, I believe that we are in the antechamber of a new global economy. Marked by rapidly shifting circumstances and new modes of thinking. Ja, välkommen hit Jakob Wallenberg, ordförande i Investor som kontrollerar flera svenska storföretag. Du är precis hemkommen från Davos. Vilka är dina huvudintryck från mötet? Är den akuta krisen i Europa över nu? Alltså, som vi hörde på det här inslaget så har det ju hänt ett antal positiva saker sedan förra årets möte. Förra årets möte var väldigt negativt, väldigt oroligt. Den här gången så ser vi hur lånekostnaderna för länderna kring Medelhavet har gått ner. Man känner att risknivån har gått ner. Det betyder väl att vi i Europa har börjat på rätt spår. Vi går åt rätt håll. Och det är väldigt positivt. Så jag skulle uttrycka det som att ekonomin kanske har bottnat ur. Och i vanliga fall så går ju en ekonomi sen upp ganska snart. Men jag tror att den där uppgången kommer att låta dröja på sig. Jag tror att det kommer att ta flera år för medelhavsländerna att få ordning på sina ekonomier. Och det kommer att störa hela Europa, inklusive Sverige. Så vi får nog förvänta oss en period av sämre tillväxt än vad vi kanske skulle vilja hoppas på. Men vilka risker ser du då? Vilka är de stora riskerna? Nej, de riktigt stora riskerna är att de här länderna nu inte gör det de har förbundit sig att göra. Att det blir en ny nervositet i de så kallade kapitalmarknaderna. Det skulle vara väldigt störande. Men just nu ser inga tecken på det, utan tvärtom. Nu verkar alla vara fokuserade på att göra det som krävs. Men risken finns kvar för nya akuta kriser i länder som Italien, Spanien, Grekland. Ja, Spanien, Italien, Portugal är väl de som alla verkligen tittar på nu. Ja, det finns absolut risker där. Men som sagt var, jag vill inte måla någonting på väggen, utan just nu håller de på med rätt saker. De har bra ledare. Jag träffade själv Monti där nere. Han var väl kanske den personen som gav det starkaste intrycket under hela mötet. Med sitt lugn, med det paket som han har levererat under det senaste året i Italien, så han skapar en stor trovärdighet kring landet Italien. Men vad är det då som skulle kunna göra de här finansmarknaderna oroliga? Ja, som sagt var, det kan komma in en ny regering i valet i Italien som kommer här väldigt snart, som plötsligt bryter mot ingångna avtal. Och då kan det skapas en oro kring Italiens förmåga att hantera sina problem. Det är ett exempel.
Du talar om en utdragen lågkonjunktur. Hur länge dröjer det tills vi kan se konkreta tecken på en återhämtning? Jag tror att, jag säger ju detta som företagare, jag talar inte om hela ekonomin, men vad jag ser hos företagen idag är att efterfrågan på företagens produkter ökar inte i någon högre grad. Alltså tillväxten är låg. Och jag tror att den där efterfrågan, eller bristande efterfrågan snarare, att den kommer att dra ut på tiden. Och när jag säger det så menar jag flera år. Det här kommer att ta ganska lång tid, mycket längre än vad vi är vana vid. Därför att problemen i södra Europa är så mycket större än vad vi någonsin har varit med om. Du talar om behovet av att de här länderna genomför sina strukturbesparingar och sparpaket. Men en annan del av det är ju att vi ser då en ökad arbetslöshet. De här sparpaketen tär på de sociala välfärdssystemen. Riskerar inte det att skapa en ny typ av social oro i Europa? Jo. Jag ser arbetslösheten och framförallt ungdomsarbetslösheten som den enskilt viktigaste frågan som vi har att hantera. Jag är djupt orolig för allt vad det kommer att innebära. I Davos så var det en tydlig diskussion och chefen för Europeiska centralbanken Mario Draghi pekade särskilt på vikten av att hitta en balans mellan de här åtstramningspaketen i de utsatta länderna å ena sidan och stimulanser med låga räntor, tillförande av likviditet i ekonomierna och hitta någonting mellan dem. Storbritanniens premiärminister David Cameron var ju också i Davos och han öppnade för en ny folkomröstning om Storbritanniens medlemskap i EU. Vad skulle det betyda för svenskt näringsliv om Storbritannien lämnade EU? Jag skulle vilja uttrycka så här. Det skulle vara djupt beklagligt om Storbritannien lämnade EU. Och min utgångspunkt när jag säger det är att för mig så står Storbritannien för frihandel. De står inte för protektionism därmed och för en liberal syn på ekonomi och att staten inte ska lägga sig i för mycket. Om de lämnar så försvinner denna pelare i Europa och då har vi Paris-Berlin-axeln som kommer att bli den starka. Och där är det så att Frankrike och Frankrikes ledarskap har en annan syn på de här frågorna. De är inte lika stora frihandelsvänner och det tror jag är negativt för hela Europa och därmed för Sverige som är så beroende av internationell handel. Skulle EU bli mer protektionistiskt då eller? Det finns i alla fall risker för att vi tar mer den vinkeln oftare i förhandlingar. Men sen har det också att göra med frågor som hur man går in med pålagor, till exempel på finansnäringen, med den här nya skatten nu på finansiella transaktioner som fransmännen har kört igenom i Europa och engelsmännen har ställt sig bredvid. Jag tycker det är ett väldigt bra exempel på skillnaden. Om vi tittar då på den ekonomiska krisen och den slår mot Sverige så skrivs ju nu tillväxten ner och arbetslösheten ökar. Drabbas Sverige hårdare nu än tidigare av den här lågkonjunkturen? Ja, det är väl så att vi... Sverige har, jag tror att det är runt 70% av vår export går till Europa. Så det är naturligtvis så att Sverige påverkas av lågkonjunkturen i södra Europa. Och det tog väl ett tag innan den effekten kom och nu ser vi det. Men det är inte det att Sverige inte har skött sig, det är det att vi påverkas av omvärlden. Och hur illa är läget för svenska företag? Jag skulle nog vilja vända på det. Jag skulle säga att min uppfattning av svenska företag idag är att de är välskötta, de är välkonsoliderade, de har god likviditet, deras balansräkningar är starka. Deras ledningsgrupper har varit med om svåra tider under de senaste 5-6 åren. Jag upplever att de har en möjlighet här och jag upplever att de är väl positionerade för det. Men vi har ju sett en varselvåg under hösten. Innebär det att det inte kommer bli fler varsel nu i vår? Nej, det menar jag inte. Utan vad som händer här är ju... Jag pekar ju på att företagen inte ser någon ökad efterfrågan efter sina varor. Samtidigt så jobbar de här företagen. De är ju globala. De är ute i hela världen. Jobbar i den tuffaste konkurrensen. De jobbar ju på att effektivisera sig själva hela tiden. Och när de gör det så blir det ju mindre och mindre eller lägre och lägre behov av arbetskraft, sakta, sakta. Och det är det vi ser exempel på nu. Den sänkta bolagsskatten som har införts, hur kommer den att påverka företagen?
ett svenskt företag kommer ju inte att byta land bara för att bolagsskatten har förändrats. Jag tror att den sänkta bolagsskatten har en stor betydelse i ett annat perspektiv. Och det är när utländska bolag tittar på var de ska etablera verksamhet. I Europa till exempel, eller i Skandinavien. Det är en av de första, och det här vet jag av egen erfarenhet. En av de första saker man tittar på, det är skattesatsen i det landet man vill investera i. Och upplever man den för hög eller tillräckligt låg, ja, då har det en betydelse i valet. I den här krisen, om vi tittar på den, då mindre efterfrågan och svenska företag, behövs det allmänna konjunkturstimulanser även i Sverige? Jag upplever väl att rent generellt så har vi hela tiden det här behovet av att balansera. Går en ekonomi ner för mycket så ska man naturligtvis från det politiska hjälpa till. Jag är ingen stor tillskyndare av för mycket av den vara. Men behövs det nu? Jag kan inte bedöma det i det här läget. Men från min utgångspunkt så ser jag att företagen är välpositionerade, är konsoliderade. De behöver inte hjälp. Sen gäller det att få fart på marknaderna. Tack Jakob Wallenberg för att du kom till Agenda ikväll. Strax ska vi prata med Kristdemokraternas partiledare Göran Hägglund om pensionerna och hur de minskar i värde. Men först om den starka ekonomiska utvecklingen i Kina och landets allt större ekonomiska intressen i Afrika som nu får konsekvenser också för kontinentens elefanter och noshörningar. Ökad efterfrågan på elfenben och noshörningshorn bland nyrika kineser och andra asiater har lett till att tjuvjakten har exploderat. Afrikas elefanter jagas och dödas som aldrig förr. Efterfrågan på elfenben har blivit deras förbannelse. Den illegala jakten är en stor industri. Tjuvjägarna är väl utrustade och tillhör organiserade kriminella nätverk. I Afrika dödades mer än 30 000 elefanter förra året. Situationen börjar bli akut. Och för noshörningarna som redan är en liten stam är läget ännu värre. Tjuvjakten har ökat explosionsartat. 668 djur dödades förra året i Sydafrika där de flesta av världens noshörningar finns. Beväpnade naturvårdare försöker få stopp på masslakten, men de har små resurser. Det är ett farligt jobb där de riskerar sina liv. It is very difficult to catch them because they know we're here. So they plan in advance and most of them are ex-military guys. They know a lot about the bush. Nyligen gjordes ett beslag på 2 ton elefantbetar i Kenya. Slutdestination antas vara Kina där efterfrågan på elfenben bara ökar och priserna stiger. 250 000 kronor kan man få för ett par betar. Myndigheterna i Kenya beslagtog också noshörningshorn, sannolikt på väg till Vietnam. Priset på noshörningshorn är fantasiartat, uppemot 600 000 kronor per kilo. They say that the end product is gram for gram worth more than cocaine or gold or platinum or any of these other commodities that are on the planet. So it's we're dealing with, you know, serious syndicates and criminals to get it to that point. På Bangkoks flygplats greps en man med noshörningshorn värt nästan 10 miljoner kronor i bagaget. Thailand anses vara smugglarnas inkörsport till Asien för både elfenben och noshörningshorn. Noshörningshornet hamnar i Vietnam och elfenbenet i Kina. Världens största marknad för elfenben. Här kan man köpa elfenben öppet i affärer och på antikmarknader. En stor del av det elfenben som visas i de här filmade sekvenserna från Peking saknar tillstånd. De har förts in smuggelvägen från Afrika. Det är
Asiens aptit på elfenben och noshörningshorn kan bli ödesdiger för Afrika. Elefantjordarna minskar dramatiskt och noshörningarna kan försvinna helt. Ja, välkommen hit, Mattias Klum, välkänd naturfotograf och filmare. Det är dina bilder vi ser här. Hur allvarligt är läget, skulle du vilja säga, för elefanten? Det har gått från ett relativt sett bra läge, tyckte nog alla i slutet på 80-talet. När vi kände att det fanns en förståelse, det fanns goda implementeringar av olika naturvårdsprogram som gick hela vägen till regeringen. Men sen, nu har det vänt och nu har det blivit en oerhört snabb och negativ process där 30-35 000 elefanter tjuvskjuts varje år. Och varför? Vad är det som ligger bakom den här ökade tjuvjakten? Jag skulle påstå att det är väldigt relaterat till den snabba och positiva tillväxten i Kina. Alltså att det finns en stor medelklass, en rik medelklass som vill kunna unna sig egentligen att köpa biljardkulor, snidade figuriner. Och inte bara som ett sätt att visa på status utan också som rena investeringsobjekt. Men varför just elfenben? Alltså det ligger ju det finns en väldigt lång kultur och tradition. Det är en gammal handelsvara och som till exempel i Filippinerna till exempel, där är det ju så att det sedan 1500-talet har man snidat olika typer av statyer och statyetter och så vidare och så här det ligger kvar. Och man vill inte byta det här mot trä eller plast eller något annat. Och man kanske inte riktigt ser att det inte finns en hållbarhet i längden utan att det här blir en total utarmning. Och de här länderna i Afrika då, där tjuvjakten i första del pågår, då, varför klarar inte de av att stoppa den? Det har ju blivit så att det här kan jämställas med trafficking eller narkotikasmuggling. Det här är ju inte längre några fattiga människor som kan tjäna lite extra, utan det här är ju terrororganisationer egentligen, syndikat som kommer in. Som vi hörde i reportaget här, om värdet på till exempel noshörningshorn är nästan det dubbla mot kokain och guld, så säger det sig självt att det är väldigt svårt att stoppa för Världsnaturfonden, Traffic och andra, CITES till exempel. Det är en ojämn kamp mot elitförband många gånger. Och vad tycker du man ska göra i Kina då, där det här säljs för att stoppa det här? Jag tycker generellt sett måste jag säga att det krävs ett total stopp. Jag tror inte man kan komma runt problemet på något annat sätt. Och i Kina tror jag det handlar väldigt mycket om utbildning. Det handlar om att hitta ambassadörer egentligen i det moderna, mer globaliserade Kina. Personer som är kanske kopplade till en helt annan industri. Det kan vara skådespelare, musikartister och så vidare som kan influera nya generationer kineser. Att det här är inte acceptabelt. Alltså information helt enkelt? Information, media, utbildning. Mm. Men det är ju ändå värt väldigt mycket pengar. Så är det, därför krävs det ett stopp. Därför att idag finns det olika typer av kryphål. Till exempel så är det fortfarande tillåtet att snida små figuriner och sånt i Thailand till exempel. Så att så länge det är tillåtet där, då finns det hela tiden den här illegala handeln som gör det extremt svårt med spårbarheten var elfenbenet egentligen kommer ifrån. Finns det någon vilja, tror du, att förbjuda elfenben till exempel som handelsvara? Ja, alltså från de NGO:er som finns, det vill säga från Världsnaturfonden och så vidare, så finns det naturligtvis en stor vilja. Organisationerna vill naturligtvis detta, men som vanligt när det gäller den här typen av illegal, gränsande till illegal handel eller rent av illegal handel, så finns det så stora ekonomiska intressen att det är som att säga att ska vi inte förbjuda knark nu eller prostitution eller något annat. Det här måste vi jämställa med det. Och få ett snabbt slut på, för annars så de här elefanterna som vi ser här med de här stora betarna som jag fått erfara till exempel i Mosambik, ja, de lever ju på lånad tid. De kommer att försvinna så att kommande generationer kommer bara kunna se dem på zoo. Mm. När det gäller då noshörningen som kanske är ännu mer utsatt än elefanten, de här hisnande beloppen 600 000 kronor per kilo, varför kan de vara så värdefulla?
Det här är ju det här, alltså Kina, när det gäller elfenbenen så är det ju Kina och Filippinerna och Thailand främst. När det gäller just noshörningshorn, och det är fem noshörningsarter som drabbas, då är det Vietnam som är så att säga stora boven i dramat. Och det är potenshöjande medel, det är kärlekspiller helt enkelt. Men nu har det kommit en ny, helt ny trend också, det är att det sägs vara bra mot baksmälla preventivt. Så man tar sig ett glas med lite noshörningshorn nedmalt och så dricker man det innan festen. Och när Vietnams ekonomi går bra, precis som den gör nu, ja, då ökar efterfrågan på det här och det slår snabbt ut de vilda populationerna. För det är väldigt få noshörningar kvar. Ja, alltså trubb och spetsnoshörning, där finns det framförallt på trubb finns det en relativt sett god population. Men sen har vi Java, Sumatra och pansarnoshörning. Och med den här typen av nästan terrorliknande situation, ja då försvinner de snabbt. Så att, Vi ser ju här tjuvskjutna noshörningar, utvecklingen de senaste åren. Vad händer med de här arterna om den här jakten fortsätter? Jag är rädd för att de kommer försvinna helt från de biom där de hör hemma. Så att de lever ju på lånad tid verkligen. Och det krävs, personligen tycker jag, ett mycket, mycket striktare regler kring det här. Och det är oförsvarbart helt enkelt att det får fortsätta. Jag talar ju naturligtvis eftersom jag älskar de här varelserna och har upplevt dem så mycket i fält. Så jag är ju väldigt emotionell när det gäller det här. Men rent faktiskt är det så att de har även en position i sitt eget ekosystem. Så de betyder mycket mer där än på en hylla hos någon person. Kort nu på slutet, vad kan alla som sitter nu hemma och blir upprörda och ledsna över det här, vad kan man göra om man själv vill hjälpa till? Så vi har en exceptionellt stor ett flöde med turister och resenärer till Thailand varje år. Och där på alla små marknader och alla små trevliga små gränder där säljs det örhängen och ringar och det är smycken och det är happy buddhas och det är allt möjligt. Köp för Guds skull inte någonting som kan liknas för elfenben. Vad de än säger, det ska man undvika. Sen tycker jag man ska hjälpa till. Världsutifonden till exempel ett gott exempel. Tack så mycket, tack. Mattias Klum, för att du kom hit. Tack. Nu ska det handla om pensionerna. För de senaste årens ekonomiska kris slår hårt mot landets pensionärer. Den ekonomiska bromsen slår till gång på gång i det nya pensionssystemet. Och det innebär att skillnaden mellan löneinkomster och pensioner växer. Nu kräver landets stora pensionärsorganisation att hela pensionssystemet görs om. Ska väl alla pensionärer ha, va? När Ann-Marie Löfven i Karlstad bjuder på kaffe är det den knappa pensionärstillvaron som är samtalsämnet, den här gången också. Jag är ledsen för att det är så pass dåligt att mitt arbete inte var mera värt när jag fick pension. Folk har liksom blivit tagna på sängen med det här nya avtalet. De vet ju inte ett dugg vad de får i pension. Men innan Lisbeth har fyllt 65 men jobbar kvar i äldrevården tycker inte hon har råd att gå i pension. Här skulle jag vilja vara pensionär med allt jag skulle vilja göra. Alltså. Våra politiker har inte en aning om verkligheten, så här ser det ut. Och hur de kan stå yves över att åh, vad bra vi har fixat det här. Vad bra det är i det här landet. Det är inte det. Det är inte det. Skäms! Många pensionärer upplever att de fått mycket mindre i pension än de räknat med. Och tittar vi på hur pensionerna utvecklats ser vi hur de halkat efter lönerna. En utveckling som ser ut att fortsätta. Och det innebär ju att gapet mellan pension och lön växer hela tiden. Och det innebär ju att den följsamhet som man sa när man gjorde systemet, att det skulle följa lön- och inkomstutvecklingen, det har inte åstadkommits med systemet. God kväll. För ett par timmar sedan tog riksdagen beslutet att skrota ATP-systemet och införa ett nytt pensionssystem. Det pensionssystem som 1998 de borgerliga partierna och Socialdemokraterna enats om skulle vara robust och bära sina egna kostnader. Det hade utrustats med en finess, en broms, som skulle slå till vid dramatiska händelser som stora kursfall på börsen eller folkomflyttningar. Bromsen slog till 2010, men också 2011. Sen släppte den, men redan 2014 lär det vara dags att bromsa igen, och antagligen även 2015.
Och det myckna bromsandet har inte bara lett till att pensionärerna fått mindre i plånboken. Även de som fortfarande arbetar drabbas genom att inbetalningarna till deras pensioner minskar. Tanken var inte att bromsen skulle slå till vid såna här tillfällen, utan det var om det var någon egentligen katastrof i samhället som det skulle slå till. Bromsens uppfinnare medger att det blev betydligt fler inbromsningar än det var tänkt. Vi begrep inte allt som vi borde ha begripit för att förstå att det kunde bli så här stora svängningar. Om några veckor kommer Pensionsmyndigheten med ett förslag till förbättringar av systemet, men att ta bort bromsen är inte aktuellt. Det går inte att göra det om man vill ha ett finansiellt stabilt system. Men det är ju ett politiskt beslut om man vill ha ett finansiellt stabilt system eller inte. Det går att avskaffa bromsen och ändå behålla stabiliteten. Det menar landets stora pensionärsorganisationer som snart överlämnar ett gemensamt förslag till regeringen. Systemet kan göras stabilt utan broms om man skrotar premiepensionen, menar man. Vi tycker att man skrotar PPM-systemet och lägger in de pengar som man idag lägger i PPM-systemet, de lägger man in i inkomstpensionssystemet. Och på det sättet ökar man stabiliteten. I Karlstad är Lisbeth Wendt argast av dem alla. Nu ger hon sig åter ut på stan för att samla in namnunderskrifter för sitt pensionärsuppror. Hittills har hon fått ihop 3000 namn. Hon kräver att politikerna ska lyssna. Du har ju många som är intresserade och vill vara med och delta i det här. Så när jag är här och överlämnar den här till dig. Och frågan är om politikerna i längden kan bortse från att rätt många av Sveriges snart 2 miljoner ålderspensionärer är besvikna på dem. Det händer ju att de är ute i samhället och träffar människor och då blir de så förvånade. Och så intressant är det att höra hur vi har. Jag kan ju börja skrika när jag tänker på att det är intressant att se hur ursligt människor får efter ett helt liv. Ja, välkommen hit, Göran Hägglund, Kristdemokraternas partiledare och socialminister. Du har ju profilerat dig ganska mycket när det gäller både pensioner och pensionärer. Nu ser vi då hur värdet på pensionerna minskar samtidigt som reallönerna ökar. Vad är du beredd att göra åt det? Jag tror att det är flera saker som man behöver göra. En del av det här som också belystes i inslaget, det var sånt som kanske var sånt som de som konstruerade systemet en gång inte riktigt tänkte sig. Nämligen att bromsen har slagit till nu ett par gånger väldigt tätt, alltså 2 år efter varandra. Och om prognoserna skulle slå in så kommer det att bli så nästa år. Och det var inte riktigt förutsett. Så det här är en av de saker som man tänker på inom den arbetsgrupp som jobbar med pensionerna, som består av personer som står bakom systemet, regeringens 4 partier och Socialdemokraterna som vårdar den här överenskommelsen tillsammans. Nästa år bedöms ju då pensionerna eller inkomstpensionen sänkas med drygt 160 kronor i genomsnitt. Vad är du beredd för att göra för att motverka det? Man skulle säga att 2013 är ett bra år för landets pensionärer. I genomsnitt så får inkomstpensionären 468 kronor mer i månaden plus en skattesänkning som gör att 2013 blir bra. Men det finns nog skäl att fundera igen när vi ser det ekonomiska utrymmet i samband med budgetarbetet om vi kan ta ytterligare steg när det är skattesänkningar. Regeringen har sänkt skatten i 4 steg för pensionärerna med faktiskt hela 14 miljarder kronor. Och för en garantipensionär så är det motsvarande en extra pensionsutbetalning per år. Men vi har ett steg kvar som vi har lovat för den här mandatperioden att göra om det finns ett ekonomiskt utrymme för det. Och det får vi pröva när vi ser utrymmet i augusti månad när vi gör det. Som du själv ser det, hur angeläget är det att gå vidare med ännu en skattesänkning för pensionärerna? Jag tycker att vi ska hålla vårt löfte om det bara finns ett ekonomiskt utrymme. Jag tycker att det ska vara bra, framförallt för de pensionärer som har mycket små marginaler, om de kan få en sån förbättring. Och hur stor skattesänkning skulle det i så fall vara? Ja, det som vi har lovat och som vi ännu inte har hunnit infria under den här mandatperioden handlar om ungefär 1,2 miljarder kronor ytterligare. Och det innebär en förbättring. Och sen så får vi se hur de här prognoserna kommer att utvecklas. Det är ju ännu i början på 2013 bara. Ni har ju också lovat sänkt inkomstskatt för löntagare. Är det viktigare att genomföra en skattesänkning för pensionärerna än den ni har lovat för löntagarna?
Ja, alltså de har ju lite olika effekter. Den ena, den för pensionärerna, handlar ju framförallt om att säkerställa ett ekonomiskt utrymme, en ekonomisk förbättring. När det gäller löntagarna så handlar det både om en ekonomisk förbättring men också att få fler människor i arbete. Något som ju också spelar roll för pensionärerna långsiktigt. För det är ju det som innebär de största förbättringarna. Och vi ska ju komma ihåg att det pensionssystem som vi har idag, som en och annan kan vara kritisk mot, ändå har gett en bättre ekonomisk utveckling för pensionärerna än det gamla ATP-systemet som ju håller på att fasas ut nu allt eftersom. Men tolkar jag det rätt om du tycker att det är viktigare att sänka skatten för pensionärerna än för löntagarna? Om det finns ett utrymme? För mitt parti så tycker vi att vi ska genomföra det i höst om det finns ett utrymme. Men det är ju precis det som det handlar om. Ingen är bekänt av att vi spenderar mer pengar än vad vi faktiskt har. Har du pratat med finansministern om det här ännu? Nej, men det vi får göra när vi kan se bättre prognoser än vad vi kan göra så här i början på 2013. Vi följer den ekonomiska utvecklingen. Ser vi att det finns ett utrymme så ska vi göra det här. Och jag hoppas naturligtvis att det ska finnas där. Den här bromsen då, som nu slår till betydligt oftare än vad någon kunde förutse. Är det inte dags att avskaffa den när den inte fungerar? Eller ändra den? Att avskaffa tror jag vore rejält oklokt. Alla vinner på att vi har ett stabilt pensionssystem som står sig. Och många länder tittar avundsjukt på det svenska pensionssystemet. Det ska vi vara väldigt rädda om. Och vi ska vara rädda om en situation där vi har en överenskommelse där fem av riksdagens partier står bakom någonting men som man kan räkna med. Det går ju upp ena året, sen går det ner nästa. Absolut. Upp och ner. Är det... Inom ramen för det här samarbetet som de här fem partierna har omkring pensionsöverenskommelsen så tittar man också på de här effekterna. Det som man kallar för balansering eller bromsen som har gett effekter som kanske inte var det som konstruktörerna en gång tänkte sig. Och det tittar man på för att se om det går att jämna ut det här och att slagen inte blir så kraftiga som de har varit. För att jag skulle ju vilja att alla pensionärer alltid kunde räkna med någon liten höjning varje år och inte få en sån försämring som det har varit nu under ett par år. Förslaget från pensionärsorganisationerna då att slopa bromsen och att tillföra kapitalet från premiepensionen, att avskaffa även premiepensionssystemet. Ja, man ska ju veta att premiepensionen kommer ju till för att den beräknas kunna ge bättre avkastning för oss när vi blir pensionärer. Alltså långsiktigt så skulle man få en bättre avkastning på de pengarna än andra. Så det har funnits väldigt goda skäl till att den har funnits. Men vi ser ju också att det inträffar människor är olika benägna att välja. En del personer som kanske har lite mindre kunskap, mindre intresse för pensioner, de ägnar inte så mycket tankeverksamhet åt det här, medan andra byter väldigt ofta. Så vi ser en del effekter som det finns skäl att kika vidare på innan vi kan dra färdiga slutsatser. Men jag tror att det är en bra del av pensionssystemet. Men även då om du alltså vill behålla premiepensionssystemet, en annan idé är ju att minska inbetalningarna till det och överföra det till de vanliga inkomstpensionerna. Är det någonting du är intresserad av? Ja, det är någonting som jag tycker att alla partier tillsammans ska fundera på. Det finns fler saker att fundera på. Hur håller vi nere förvaltningskostnaderna? För att kostnaderna för att driva pensionssystemet kostar ganska mycket pengar. Går det att sänka dem? Då spelar det roll för pensionerna. Går det att fundera på om man kan uppmuntra människor att jobba ännu längre? För det är klart att i en situation där vi fortsatt jobbar så länge som vi gör och har allt fler år att leva på den inarbetade pensionen. Det blir besvärligt i det långa loppet. Och går det att få oss att jobba ytterligare några år så kommer det också vara möjligt att höja pensionerna, i alla fall inte sänka pensionerna. När ska vi gå i pension istället då? Nej, jag skulle ju vilja, alla som orkar och kan, hoppas jag, fortsätter ett bra tag till efter 65 eller 67-årsdagen. Och jag skulle ju önska att många kände att vi har en arbetsmiljö, en stimulans i jobbet som gjorde att man jobbar till över 70 år. Tack Göran Hägglund för att du kom hit. Det kommer att handla mer om pensionerna i Godmorgon Sverige imorgon bitti. Det blir debatt klockan 7.15 mellan socialförsäkringsminister Ulf Kristersson och PROs ordförande. Komikern Beppe Grillo är på väg att bli nästa tunga politiska makthavare i Italien. Just nu kan land och rike runt med sin tsunami-turné som ska bära honom och hans parti hela vägen in i parlamentet i valet i februari.
Budskapet är enkelt och antipolitiskt. Bort med de gamla korrumperade politikerna och in med vanliga människor med nya idéer i politiken. Che paese è questo? Ditemi che paese è. Dove non c'è lo Stato, non c'è più lo Stato. Beppe Grillo är komikern som blev systemkritiker och sedan 2009 ledare för en politisk rörelse som drar fram som en löpeld genom Italien. I regionalvalet på Sicilien i höstas fick hans Movimento 5 Stelle 18% av rösterna. Nu darrar det politiska etablissemanget för hur det ska gå i parlamentsvalet. Apriremo il Parlamento come una vetrina. E sanno che non avranno scampo, perché noi filmeremo tutto. Filmeremo gli appalti, nomi, cognomi. Allora il comma 5 dell'articolo 17 della legge 2008 sarà spiegato con parole semplici, che vorrà dire comprare due sommergibili e togliere un miliardo alla scuola. Vorrà dire comprare 20 cacciabombardieri e togliere 400 milioni alla sanità. Vorrà dire questo, e noi spiegheremo questo, semplificheremo quello, e allora noi miglioreremo anche gli altri. Genom den femstjärniga rörelsen har massor av vanliga italienare börjat engagera sig politiskt, som Gabriele, Alberto och Giuseppe här i Taranto. De är fullständiga amatörer som utmanar den superprivilegierade så kallade politiska kasten. Det är ora che il potere arrivi dal basso. E quindi con lui, col suo appoggio, con la sua forza ce la faremo. Le idee nuove, il fatto che qua ci sono tanti ragazzi che sono più o meno della mia età, tutti quanti con le mie stesse motivazioni per voler cambiare le cose. Abbiamo bisogno di nuove leggi per quanto riguarda il lavoro, per tutelare un po' i giovani. Abbiamo dei tassi di disoccupazione incredibilmente elevati anche a livello europeo. Mellan 4 och 5 miljoner italienare sympatiserar med rörelsen. Allt styrs från Grillos blogg som är en av världens mest besökta. Även Movimento 5 Stelles kandidater i valet har röstats fram av medlemmarna på nätet. Det är nyskapande och billigt. Rörelsen vägrar ta emot den statliga ersättningen för valkampanjer till partierna som har blivit en viktig valfråga. Se noi entrassimo adesso in Parlamento con queste percentuali che dicono, avremo diritto a 100 milioni di euro di rimborsi elettorali. Noi non li prendiamo, abbiamo già firmato, ma l'abbiamo già fatto per le regionali, erano cifre minori, 1 milione 700 mila euro, non le abbiamo prese. In Sicilia i rappresentanti che sono entrati dentro 15 si sono autoridotti lo stipendio del 70%. L'hanno messo in un fondo della regione per fare microcredito alla piccola impresa siciliana. Sådana beslut gör starkt intryck här, där skandaler ofta avslöjar slöseriet med skattepengar. Men var befinner sig egentligen rörelsen på den politiska skalan? Grillo anklagas för allt från populist till fascist. Al mio tre, ridatemi tutti populista, per piacere, fatemelo per me. Uno, due, tre, populista! Perfetto, allora. Mi è piaciuto l'atteggiamento degli ultimi mesi e in particolare le dichiarazioni antidemocratiche da lui fatte, in particolare chi non è d'accordo con me fuori dalle scatole. Le idee non sono né di destra né di sinistra. Noi abbiamo le nostre idee sulla mobilità, sull'energia, sui rifiuti, sul wifi, sul cemento zero, cioè ricostruire e riconvertire quello che c'è. Abbiamo l'idea del mondo completamente diversa da questi. Vogliamo l'acqua pubblica, sanità pubblica, scuola pubblica. Vogliamo anche tornare indietro. Valrörelsens fyra protagonister är nu socialdemokraten Pierluigi Bersani, Silvio Berlusconi, teknokraten Mario Monti och Beppe Grillo. Men Grillo själv ställer inte upp till val. 1988 dömdes han för dråp efter en bilolycka. Och en av hans hårdaste strider har varit att rensa parlamentet från dömda ledamöter. Non sono stati eletti da me, io li sto conoscendo adesso, li conosco adesso questi, li ho visti adesso, tu non t'ho mai visto, cosa ci fai in questo gruppo? No, scherzo, voglio dire,
Io garantisco che chi entra sia incensurato e tutti questi qui che vedete qua sono incensurati, che è un miracolo oggi in Italia trovarli. E allora? Grazie ragazzi. Mi piace il fatto che dica la verità, che in Italia viene chiamata populismo, invece non è populismo ma il dire le cose senza artifici, è come esattamente la pensiamo noi che viviamo la vita di tutti i giorni. Ja, nu är Kristina Cappelin med oss direkt från Rom i Italien. Kristina, varför har Beppe Grillo blivit så populär? Det här är ju egentligen en ganska lång process som man kan säga började när han startade sin blogg i början av 2000-talet. Och redan innan dess så var han ofta ute och gjorde improviserade möten i samband med till exempel stora finansskandaler, miljöskandaler och andra viktiga samhällsfrågor. Så han skördar, kan man säga, frukterna av det här arbetet nu. Och sen har han ju då alltid ridit på vågen av politikerförakt som i Italien är ständigt närvarande och som då har vuxit sig väldigt stark under åren med Berlusconi. Mm. Och vilka väljare är det som attraheras av hans budskap? Ja, rent statistiskt så är Il Grillino, som de kallas, det är en man mellan 26 och 45. Han har förhållandevis hög utbildning, finns i hela landet och har ofta redan tidigare röstat på partier som på något sätt är anti-systemet, så att säga. Till exempel Lega Nord, det norditalienska missnöjespartiet. Jag måste säga att för egen del så blev jag rätt förvånad när jag var på det här valmötet, därför att publiken var så sansad. Jag hade föreställt mig en väldigt, vad ska jag säga, en publik som hade kommit för att ha kul, egentligen för att se the show så att säga, men också för att få utlopp för sitt agg mot etablissemanget. Och istället så, när vi talade med folk så sa de nej, vi har kommit för att vi vill lyssna på hans politiska idéer. Ja, vi kommer rösta på den här mannen, vi tror på honom som politiker. Ja, du talar om hans politiska idéer. Vad har han för politiskt program? Ja, den största och viktigaste frågan på programmet handlar om, vad ska jag säga, förhållandet mellan staten och medborgaren, där man vill ha mer genomskinlighet och göra politiken mer begriplig för vanliga människor. Sen talar man också mycket om rätten till saklig information. Italien har ju en väldigt märklig mediesituation med till exempel Berlusconi som ju då äger hälften av alla stora tv-kanaler i landet. Även miljön står högt upp på deras dagordning. Här tror man att framtiden finns både vad gäller jobben och ekonomin. Det som saknas när jag läser deras program är en trovärdig och genomtänkt ekonomisk politik, och utrikespolitik finns överhuvudtaget inte. Hur mycket är han en effekt av den ekonomiska krisen i Italien? Nu hörde jag inte. Hur mycket är han en effekt av den ekonomiska krisen? Det är han naturligtvis i viss mån. Det är ju verkligen så att italienarna har fått göra stora ekonomiska uppoffringar, och många har nu väldigt svårt att få pengarna att räcka till månadens slut. Vad gäller Grillo så kan man säga att det här har han använt väldigt mycket för att väcka opinion mot de enorma kostnaderna för politiken i Italien. Politikerna är extremt välbetalda och har väldigt, väldigt stora privilegier. Och det här är en viktig fråga, men det är faktiskt samtidigt något av en skenfråga. Därför att det är inte så att man kan komma till rätta med Italiens ekonomiska problem genom att sänka politikernas löner. Men egentligen är det mest där faktiskt som han har skapat opinion på ett väldigt effektivt sätt. Hur stor är risken att valet i februari kommer att leda till att ett nytt ekonomiskt kaos bryter ut i Italien? Jag tror inte att den är så särskilt stor. Det troligaste är att Socialdemokraterna vinner tillsammans med sin vänsterallierade som heter SEL. Det kan vara så att de får en lite skakig majoritet i senaten. Och då kommer med stor sannolikhet teknokraten Mario Monti och hans allierade att stödja dem, framförallt om man fortsätter på den inslagna vägen av budgetdisciplin och som alla hoppas, en ekonomisk politik som leder till
ökad ekonomisk tillväxt. Men det är klart att man ska ju inte glömma att här kommer faktiskt nu, framstår ju faktiskt som fullständigt klart att Movimento Cinque Stelle, alltså Beppe Grillos rörelse, kommer att komma in i parlamentet. Och de tack, lovar Christina Cappelin, med oss direkt från Rom, Italien. Och därmed är det slut från oss för den här gången. Tack för att ni har tittat. Vi är tillbaka igen nästa söndag. Är Irans kärnenergiprogram för fredliga syften? Eller är de på väg att skaffa kärnvapen? Dokument utifrån om 10 minuter efter Sportnytt.